Ofta när man på museer använder sig av immersiva medier så gör man det för att visualisera en försvunnen och idag osynlig värld. Nästa presentation kommer från Österbotten i Finland där man de senaste åren har satsat på att arbeta med AR, augmented reality och kulturarv för att synliggöra det osynliga. Tillsammans har Kultur Österbotten och Novia yrkeshögskola tidigare skapat en mobilapp som presenterar Korsholms slott på och kulturmiljö från 1390-talet. Så det har ju varit ett sätt att göra någonting som idag är osynligt, mera synligt och begripligt på plats. Och nu går man vidare med att genom AR levandegöra driftiga men i stort sett okända gestalter ur Österbottens historia. Från 1500-talet fram till 1900-talet. I det här projektet så finns också planer på att förutom AR också ta AI till hjälp för att de här eldsjälarna och entreprenörerna och till och med medeltida piraterna ska kunna komma till tals och bli kommunicerbara. Så att nu kommer Heidi Hummelstedt och Tobias Björkskog från Kultur Österbotten respektive Novia yrkeshögskola att berätta mer och visa exempel från sina projekt. Tusen tack och hälsningar från Vasa. Vi sitter alltså på två olika orter. Tobias sitter i Jakobstad, 100 kilometer norr om Vasa. Och jag sitter här väldigt nära då Umeå och färjan över till Sverige. Vi ska berätta om faktiskt då två projekt. Och det ena, som ni redan hörde, så är egentligen redan avslutat. Och där har vi resultat att visa. Och det andra, om de här eldsjälarna, så har vi faktiskt startat upp i år. Nu i vinter, och det betyder att det blir en lite kortare presentation av hur vi har tänkt. Där har vi inte ännu kommit igång. Jag ska ta och försöka dela den här min skärm, så ska vi hoppas att det kan fungera. Jo, som sagt, vi samarbetar det här Novia och Kultur Österbotten sedan många år. Vi har två olika kompetenser. Tobias ska berätta mer om det här yrkeshögskolan Novia och sitt arbete. Kultur Österbotten är som ett, ska vi säga, litet, en kulturbyrå och museum i ett. Vi är alltså som en sån här regional kulturenhet, nästan en myndighet som alltså jobbar med kulturarvsfrågor. Men vi har den frihet som kanske ett museum inte alltid har, som också har samlingar att förvalta. Så vi kan jobba väldigt mycket med kulturmiljöer, kulturarv i terrängen, och har också då en bred projektverksamhet inom kulturarv. Och de här senaste åren har vi då haft glädjen att samarbeta bland annat kring det här Korsholms medeltida slott, och det är det jag ska berätta om här först. Här ungefär 200-300 meter från det lilla röda hus där jag sitter. Det tog det till och med synas på bilden längst till vänster. En liten röd stuga som det där är en gammal bostad, men som är en numera då Kultur Österbottens kontor. Så finns en gammal kulle. Det syns nästan inte på den här bilden, för som ni kanske känner till så är Österbotten väldigt, väldigt flakt. Och det betyder att höjdskillnaderna är väldigt små. Men hur som helst, det här är en rund kulle som någon gång för 700 år sedan på Vitaliebrödernas och piraternas tid var en ö. Och på den här platsen grundades ett timmerfäste, alltså ett slott som vi nu kallar det, men det var ju ett timmerslott, inte någon stenfästing, under Albrecht av Mecklenburgs tid. Och idag så ser platsen ut så här. Ett lite konstigt minnesmärke, drygt 100 år gammalt, har rests på 1890-talet, men i övrigt är det, som ni säkert ser, det är svårt att till och med urskilja ur terrängen, men det är en ganska tom miljö. Vi har här också en annan bild. Här ser man en rak allé ner mot Korsholms kyrka som ligger här också väldigt nära, rakt från det här minnesmärket som ju är ett monument över sig själv. Och en liten skylt ser ni där nere på bilden till vänster också med lite text om att här har funnits något slott. Men i övrigt är det ju ganska tomt och tyst förutom de här bänkarna som ingen ens sitter på i det när de här bilderna har tagits. Det vi ville göra var då, som Viktor här redan inledningsvis sa, levandegöra och synliggöra det osynliga. För faktum är att den här platsen
platsen, hur stillsam den än ter sig idag, så har dels varit fäste för vitaliebröder, det vill säga de medeltida pirater som ju härjade väldigt mycket under det här drottning Margaretas och Kalmarunionens tid och också före och efter, eller efter ska vi kanske inte säga, men åtminstone före. Och det här, det hade alltså varit verkligen liv i luckan på den här platsen, och härifrån har man också under långa perioder styrt hela det som då hette Norra Botten, det vill säga också dagens Västerbotten, och stora delar av Norrbotten har administrerats av fogden här på Korsholm. Fast det inte syns idag. Och det här ville vi lite avhjälpa med hjälp av nu AR, augmented reality. Det här börjar då planera att slå våra kompetenser ihop, som vi har ju glädjen att göra inom många projekt. Vårt, om vi säger historiska kunnande här då på Kulturösterbotten och kulturarvserfarenhet kombineras då med Novias stora erfarenhet av spelutveckling, programmering och tillämpningar. Och här har vi då den här vallen som vi ville skapa vyer kring via mobilen. Man skulle alltså kunna komma till vallen, ta fram sin mobil och skanna en QR-kod bland annat där på skylten, men också annars har vi ju marknadsfört det här, och så ska man kunna se det här timmerslottet resa sig. Det som vi ju tyvärr inte har här är ju arkeologiska evidenser, inte när vi börjar göra den här appen. Nu efteråt har vi faktiskt haft finansiering för utgrävningar och fått bekräftelse rent arkeologiskt för det här timmerfästet från 1300-talet. Och det är jätteroligt, för det faktiskt bekräftar att det som har visualiserats grafiskt och på ett sätt har bygger helt på andra fästen i Sverige, bland annat Styresholm och Faxeholm och Vivesholm på Gotland, så från samma tid. Så det stämmer också här. Och det har varit jätteroligt att det här arkeologin nu här de senaste åren har kunnat verifiera det som vi har antagit i den här grafiska tolkningen. Jo, så här har vi då villa. Nu är det väldigt dåliga skärmdumpar. Jag är inte tekniskt begåvad. Tack och lov blir det bättre om en stund när Tobias berättar. Men vi har alltså villa synliggöra att det bland annat har varit en träpalissad runt den här holmen. Det har varit ju ett träfäste med pålade palissader, och det är bakom dem som de här piraterna har kommit. 1396 så kom faktiskt, då de flydde ju från Gotland, det var oroliga tider, så flydde de mot Bottenviken, och vi har ju inte haft ekonomiska resurser att få det här visualiserat så här som Hollywood-produktion, men med soundtrack och andra suggestivt berättande så får vi in de här piraterna som hotar bakom den här palissaden. Och det måste sägas, när vi har testat det här och också använt den här appen, så finns det ju många som har försökt kliva upp på den här liksom lilla liksom balustraden och för att kika över muren, och då kliver de ju liksom ut i luften, så att det där, det säger ju en del om hur faktiskt effektfull den är på plats, den här palissadbilden. Däremot har vi varit noga med, och det här ska ju Tobias berätta mer om, det här med kompasser och sånt och de här koordinaterna, men att det inte är riktigt så nära den här kanten. Det ser ofarligt ut och nästan platt ut på den här bilden, men det är alltså en ganska tydlig höjdskillnad mellan åkern där i bakgrunden och den här kanten där vi ser de här buskarna och träden. Så att om man där kliver upp på försöka ta sig upp för palissaden och inte ser sig för, så rullar man helt enkelt ner för branten. Så det här är också en säkerhetsfråga hur vi har lagt de här koordinaterna. Men det har varit jättespännande att kunna visualisera det här. Sen har det ju också varit viktigt, här ser ni lite nu arbetsskärmdumpar som Tobias ska berätta mer om sen. Men här har vi då bland annat där nu igen till vänster palissaden. Men där syns också ett så kallat stjärnregn. Och det har varit en del av det här aktiverande. Det var ju tal igår när Karin Johansson hade en intressant summering i slutet av dagen om det här med playification och att det här också är aktivering, men att det inte ska vara en tävling. Och vi har också då det här interaktiva elementet att det finns ett stort antal fynd att göra, och det skimrar ju när man hittar det här stjärnregnet, så får man klicka sig fram, och jag ska visa strax här vid nästa slide lite hur det sen blir. Sen ser ni ju de här gestalterna, de här
både barnen som är vid palissaden och fogden på Korsholms slott och pigan. Och så sprakar elden där i brasan. Man kan gå in i fogdens näste och också alltså se de här spökfigurerna. Och det har varit ett jättefint samarbete också med en scenkonstlinje som alltså har levande gjort befolkningen på platsen. Och det här är också en sak som har en stor betydelse för det här övriga materialet vi har skapat kring det här, för att tanken har ju inte bara varit att det är en app som man kommer att använda på plats och sen går man hem, utan vi har ju försökt fokusera på våra målgrupper, och det ska jag ta här näst. En viktig målgrupp har ju varit de här turistguiderna. De är ju vana att berätta sin story och så går de med sin grupp vidare. Och det här har vi faktiskt haft fortbildningar i mer än en omgång, där vi har också skapat ett koncept för dem som uttryckligen utgår från den här appen. För tanken har inte varit att guiderna kommer, drar sin, om man nu kallar det för sedvanliga guidning på platsen och drar vidare, utan att de helt enkelt utgår från gestalterna i appen och har en mindre grupp som har med sig mobiler, med sig hörlurar, och så säger man, nu är vi här, och så säger man, nu går vi och tittar om det är någonting bakom palisaden. Och så får alla en paus och går i egen takt och tittar på vissa av de här punkterna. Tobias ska återkomma närmare till hur många visualiseringspunkter det finns. Men vi har alltså haft ett samarbete med turistguiderna, både nu efteråt när appen är färdig för att liksom använda det här konceptet, men redan givetvis under den här produktionsfasen att vi har kommit med. Jo, och då har man alltså kunnat, guiderna har berättat, men så har de då sagt, nu går vi in till fogden. Och så får var och en gå i egen takt och med obs hörlurar, för det blir ju en märklig kakofoni annars när varje deltagare har att det startar med någon lite olika sekunder där. Så det här har varit en intressant pilotgrej som faktiskt, vad vi åtminstone har märkt, inte tror det har gjorts här i Österbotten tidigare, särskilt mycket i alla fall. Vi har inte stött på liknande projekt. Sen tänkte jag återkomma bara till Stjärnregnet. Det här, vi har då ett flertal, närmare 20 objekt som man då kan hitta. Och man måste ju inte hitta det, men det har varit ett aktiveringssätt, till exempel just för barn och unga, men som vi vet, så det som tilltalar 12-13-åringar som vi har riktat oss till, så brukar också passa vuxna, och det har visat sig stämma. Och här är några nu fyndgjorda, så de har liksom blivit markerade på det här dokumentet som man får i slutet, men sen ser man också där till exempel på tredje raden från där överst, så är det bland annat armborst och pilar, och vi tar ju upp de här Vitaliebröderna och de här stridigheterna och spännande orostiderna på det här sättet, men som jag sa, av penningskäl har vi inte kunnat förstås animera deras framfart allt för mycket. Sen har vi också jobbat inte bara med turistguider, utan också med det här, ett dramapedagogiskt resurscenter, det vill säga utbildade scenkonstnärer och så vill säga skådespelare som har arbetat med appen för att skapa repliker och dialoger som man kan jobba med i klass. Och det här, nu är det här bara en dålig skärmdump från YouTube, men dialog har alltså de här replikerna, de här tankarna, ska vi säga, det är en tanke, en inre röst för de här gestalterna som spökfigurerna som syns i appen. Och det här kan man då gå in i och jobba med mera levande i klassrumsmiljö. Och det har också varit en viktig grej som vi faktiskt inte hade tänkt från början, att vi har en sån här icke-kompassrelaterad AR-version också. Så att även om man inte kommer till den här Korsholms slottsvall, den här gröna kullen, så kan man jobba. Och det här har nog varit väldigt viktigt, för att många klasser kan ju kanske inte av ekonomiska skäl få busspengar och åka iväg, utan de vill jobba med temat men kan inte komma dit alla gånger. Och det betyder att det här dialogsmaterial som finns då på YouTube och som vi då har marknadsfört regionalt i hela Österbotten, så har varit väldigt, väldigt viktigt. Det kanske jag måste nu säga, det här finns på svenska enbart, vi är ju finlandssvenska och vi som presenterar här idag, men själva applikationen som eventuellt syntes på den här ena bilden, så finns på svenska, finska och engelska. Så berättarröst och information, fynd, namn, allt det här, det finns på tre språk. Ja, men det här i alla fall, vi har jobbat alltså med målgrupper under projektets gång och även nu när appen är färdig, och det där
vi jobbar vidare och är väldigt glada över den respons vi har fått. Men det är klart att det finns också utmaningar med det här att levandegöra i den här yttre kulturmiljön. Det är inte så där bara att gå ut en solig dag och ställa sig och titta på sin kamera så nu, eller på sin mobil. Så nu, Tobias, ska du få berätta om det här programmeringsarbetet och jag ska sluta dela. Så ska jag återkomma lite till våra eldsjälar här senare. Men jag tar och slutar delningen här. Tack, får du fortsätta. Så, lite bakgrund om mig. Jobbade 12 år i Sverige på Playground Squad, en skola som håller på med spelprogrammering och grafik och design. Sen flyttade jag tillbaka till Finland och började jobba på Novia, som är en yrkeshögskola i Finland. Och här har jag listat upp några av de projekten som jag jobbar med som har med spel och spelindustri att göra. Att vissa projekt så hjälper vi spelföretag i Österbotten och lite i Västerbotten. Hjälper spelföretagen och sen också vissa projekt så är att vi utvecklar små appar och spel. Och då till Korsholm AR. För er som är tekniskt intresserade så använder vi Unity. Det var 2020-versionen, LTS-versionen. Vi använder ett plugin som kallas för Unity AR plus GPS Location. Och sen var det ju såklart AR Foundation Core och Git för att få ut det på Android och iOS. Och sen Extendject och Localization tillägget så att man får språk. Och sen också Addressables som jag kommer att gå in på lite senare. Vi utvecklar alltså det här på PC och Mac. Och Macen måste man ju utveckla på för att kunna ge ut på iPhone eller iOS. Och för PC, eller om man ska ha det på Android så kan man utveckla på PC. Teamet, där var det från Kulturhöstbotten, så Heidi. Hos oss så tog jag hand om programmeringen. Vi har en Joakim som höll på med video, spelade in video och effekter. Conny gjorde 3D-grafik. Sen hade vi en praktikant, Frans, som också hjälpte till med 3D-grafiken. Och en praktikant på UI, UX, alltså User Interface, User Experience. Och sen hade vi studerande från scenkonsten som spelade in scenerna, som jag kommer att visa lite. Och sen har vi också Yrkesakademin i Österbotten, eller YA som de kallas, som spelar in ljud, effekter och musik som vi använder i appen. Här är ett av de riktigt, riktigt tidiga första bilderna när vi testade att placera ut en 3D-objekt på torget här i Jakobstad. Och så här ser det också ut in i Unity när man jobbar med projektet. Se. Lite om funktionerna i appen. Heidi nämnde ju de här platserna, Point of Interest, så de finns med. Vi har olika typer av GPS-triggers. Grafiska objekt i 3D. De här objekten man kan samla på med kärnregnet. Och så är det också en berättarröst så att det blir som en story av det hela. Och ljud och musik. Och sen också de här spökvideorna som representerar medeltiden. Här är en bild ovanifrån på området. Så den använder vi för att mappa ut de här point of interest. Så det här var en första version av de här hur man ska ta sig från punkt 0 som syns där ganska i mitten. Där är egentligen infotavlan i punkt 0 och så tar man sig vidare runt de här punkterna och lite vad de ska innehålla och så vidare. Det här var ju ett levande dokument, men vi börjar spåna på. Här kommer en video som visar hur vi gjorde inspelningarna mot green screen.
Så vi fick alltså till olika typer av spökeffekter för de här gestalterna som levde på den tiden. Och det här var ju också under coronapandemin, och här visar de studerande som är med och hjälper till att spela in. Det som kan vara intressant är ju utmaningar. En del var ju att testningen, jag befinner mig i Jakobstad och det här platsen är Korsholm, så jag var tvungen att bygga upp en testplats här på torget mitt i stan, så jag kan springa ut här istället för att åka varje dag till Korsholm. Sen såg vi också att vintern med snö och solsken så gav reflektion när man tar AR i bruk. Så det var lite utmaningar. Som tur är så är det ju sommar och sol oftast när man går där. Och också att vi skapar en version av GPS, för alla kan ju inte vara på plats. Sen också iOS och Android så har ju en appstorlek, jag tror det är olika, men 100 megabyte på en plattform och 150 på den andra. Så att när det blir många stora videon och texturer och ljudklipp och så vidare, så är vi tvungna att använda det här addressables. Det betyder att vi, när man startar appen så har den inte alla filer, utan man laddar ner dem genom att klicka på en knapp. Så då är man tillåten att ha större app efteråt. Och mycket var prestandan på äldre mobiler. Så då var vi tvungen, först hade vi ju tänkt att ha hela staden in i en och enda point of interest, att man bara går upp till hela staden, men det orkade inte riktigt mobilerna med. Så man får dra ner antalet polygoner, alltså trianglar som 3D objekten är uppbyggda av, och texturerna. Och sen är det också en liten grej att iPhonen kör på 60 fps, alltså 60 bilder per sekund, så det flyter på mycket bättre på en iPhone. Android har det också, men bara på deras egna pixel, till exempel telefoner. Så där är lite, så det ser lite långsammare ut på en Android. Och sen var det en utmaning också med batteriet, speciellt när det är kallt ute, så iPhonen är känd för att dra ner till noll direkt. Man lyfter upp den i fickan. Så där gjorde vi också att man mellan de här point of interest, när man ska gå en bit, så stängde jag av kameran också, så att man sparar lite ström. Och sen också kompassen var opålitlig, åtminstone på Android. Kan vara bra att veta. iPhonen funkar oftast bättre. Jag ska visa ett exempel här. Att om man befinner sig på den gula platsen där man har en kamera, så skulle det vara hus på de här små vita prickarna. Och om kompassen är felvriden så blir det en totalvridning, så att alla hus flyttar på sig ganska mycket beroende på hur mycket kompassen visar fel. Så därför gjorde vi flera små point of interest, så att även om att husen är ganska nära, att även om det blir en liten felvridning, så är det bara att de roteras runt inne i själva point of interesten. Och ja, vi använder ju just det här med GPS, eftersom man fick ju inte lägga upp QR-koder, det var en sån plats att man... Men att om ni har möjlighet med en QR-kod eller en annan bild, man kan ju skanna av en tavla eller vilken bild som helst, så är det bra att använda och ha som referenspunkt, för då vet man exakt var objekten kommer att placeras ut. Att kör man med GPSen, då kan man ju gå runt och svänga runt med telefonen hur som helst, eller ha den i fickan när man går till nästa plats, och så kan det vara att kompassen har blivit lite. Och sen var det också att testa med när man har det här Tobias, skalet, jag ska bara säga till er att ni har ungefär 2 minuter max kvar på er gemensamma presentation. Ja, okej. Okay. Speedar upp. Ja, här är lite bilder från slutresultaten. Här till exempel på andra bilden syns också en brunn som man kunde gå och
kika ner i, så att det såg ut som att... Ja. Tack för mig. Åh, tack Tobias, jag ska hastigt nu ta och det där se om jag får upp min det här PowerPoint här, så ska vi avsluta för vår del. Men det här nu lyckas jag förstås inte få den delad. Är det nu månne om jag tar full screen? Yes. Jo, jag tänkte bara det där, nu säga ett par ord om de här eldsjälarna. Som sagt, det är ett nytt projekt och därför vågar vi inte riktigt öppna upp för mycket kring det. Men jag ger ett tips att skriva man verktygslådan AR och det där, till exempel Österbotten, så hittar man direkt det tipsmaterial som Tobias bland annat nu presenterar, det vill säga vad vi har haft för utmaningar och hur vi har löst dem. Och det gäller också våra tips kring det, att guidningar, det vill säga hur vi har jobbat med turistguider på plats och hur de har uppmanats att plocka guldkorn ur appen och bygga tematiska guidningar utgående från den här AR-appen. Så de här tipsen finns alltså på nätet. Men nu kort ännu bara ett par ord om eldsjälar och entreprenörer. Det är alltså ett nytt projekt som pågår, det här året startade och pågår till nästa års höst. Och här vill vi lyfta fram under flera hundra års så här österbottnisk historia okända men driftiga människor som dagens barn inte får höra om i skolan och inte guider känner till och absolut inte allmänheten. Och här har jag nu bara lyft fram två. Vi kommer att jobba med upp till 10 personer, men en är den 1700-tals landshövding som vi hade efter stora ofreden, det vill säga stora nordiska kriget och det här när också Österbotten var hårt drabbat. Han hette Gustav Abraham Piper och han utvecklade den här regionen något enormt. Han hade förfrusit fötterna under karolinernas dödsmarsch över från Norge 1719 och han hade också varit med i slaget på Poltava, men han gav sig inte. Han jobbade fantastiskt här i Österbotten och honom vill vi lyfta fram som AR-gestalt. Här nere är en lite stirrig bild av den person, Johan Oskar Emanuel Ranken, som vi har att tacka för att vi känner till så många folksagor och sägner. För det vet vi, vi har en rik folksagoskatt i Österbotten och ytterst få vet vem vi har att tacka för den här insamlingen från 1800-talet. Och honom ska vi också bland annat lyfta fram. Och det här blir ju då nu här, det här är ju en sån här bild från förra projektet, men även här kommer vi ju att samarbeta med scenkonstlinjen och filma mot green screen. De får alltså levande göra det här mänskliga rörelsemönstret. Men det är här som den här AI:n kommer in, som vi inte vågar säga något om nu, och det ska bara testas ifall de här porträtten, om jag ännu går tillbaka, kan användas som grund för generering av ansikten. För det är klart att de ansikten som ungdomarna har kommer inte att bli aktuella. Sen kommer vi ju då också att ha dem att dyka upp i de miljöer där de har rört sig. Nu har vi ju lagt in den här pigan som ni redan såg från förra projektet som ett exempel. Men det här är från Pedersöre, en jättestor stenladugård där den största 1700-tals trädgården faktiskt kommer att anläggas och en av de här driftiga entreprenörerna jobbar där, verka i det området då under nyttans tidevarv. Och det är här som vi vill att de ska komma fram. Det blir via QR-koder, men det blir också så att vi skapar en resursbank på internet så att det inte heller är helt och hållet knutet till de här platserna. Men AI så har vi då tyvärr inte kommit längre med i det här skedet i och med att vi det här nu just har startat upp det. Men det blir spännande och det är ju Novia som jobbar med det tekniska liksom i det förra projektet och vi här vid Kultur Österbotten jobbar med materialinsamling och manusförfattande också. För det blir ju en berättelse som de här också kommer fram med och berättar. Och på tre språk blir det också nu. Vi jobbar ju alltid på svenska, finska och engelska. Ja, men nu ska jag ta och tacka för mig och hoppas vi inte allt för mycket för senare schemat. Så nu ska jag ta och sluta dela så får vi ner den här skärmen. Tack. Underbart. Tack så jättemycket. Vi har en fråga i chatten. Men vi har kanske till och med två. Och ni får massvis med applåder. Men ni får skriva svar i chatten direkt. För vi har nämligen någon med oss från USA. Och därmed Viktor. Precis. Men tack. Tack så mycket.